Hej och välkomna till en ny video. Det är jag som är Linnea. Och jag som är Viola. Och idag ska vi spela Star Stable. Och vi har aldrig gjort det förut. Nej, vi har ingen aning hur man gör. Men vi testar och ser. Ja, men det första man ska vi göra är väl att göra en gubbe upp. Ja. Okej, vi ska välja ett namn. Vi tar... Oj, vad får vi inte välja? Zoe, det är ju fint. Ja, vi tar Zoe. Konstigt. Zoe Dream Dusk, vad ska man ha? Zoe Flower, eller? Ja, Zoe... Rider... Nej, men hur gör va? Wolf. Nu, Veronica Brave Wolf. Det lät ju ganska coolt. Ja, det lät ju coolt. Modiga vargen. Vår häst har ett namn. Ja, vad ska ni heta då? Jag vet inte. Vad ska... Angel. Angel. Häftiga namn. Angel... Dusk. Dust. Och så undrar jag, STC att det ska gå ut på att man, var man ska lösa typ uppdrag eller vad är det för något? Ja, jag har ingen aning. Nej. Men vi får rida runt lite och se vad som händer. Men vi har ju massa sånt där, hur gubben ska se ut. Åh, men gud, okej, nu måste vi välja hur det ska se ut. Jag vet inte. Nej, inte heller. Men jag tyckte det här var fint. De ser lite konstigt. Det där då, det är finare. Typ sådär. Lite blond. Smink. Så där var mycket finare. Ja, vi tar så. Bruna ögon, ska vi ta det? Ja. Hästen. Oh, får vi välja häst? Gud. Nej. Vad ska... Alltså jag vet inte, nej. Brun kanske är fina. Alltså sådär. Sådär lite vitt på. Det är fint. Och så blir det kanske svart man, eller? Ja. Sådär, blir det en fin häst? Ja, det var en fin häst. Nu är vi klar. Nu håller vi på att ladda i Star Stable. Alltså, undrar vem som man gör. Alltså, jag vet inte. Ska man typ bara rida runt, eller hur? Jag fattar inte. Sådär. Använd A, SWD för att, okej. Okay. Han ska kanske gå till. Alltså, gud vad svårt. Jag vet, alltså, vi alla spelar här så vi vet verkligen inte vad man gör. Gud vad sekt. Ser du? Går vi jättesakta. Du kan prata med alla som har utropstecken över huvudet. Gå nära dem och tryck på den vänstra musknappen för att prata. Oj, oj, oj. Vad? Det var inuti den. Vänstra, vad är vänster? Som är Veronica. Vi ska ta honom på en kort tur för att lära känna honom. Okej. Okay. Oh, vilken belöning. Accepterad uppdraget. Rid till Maja som är på den andra gårdsplanen. Maja har ett grönt utropstecken över huvudet. Okej, okay, vi kör då. Ja, upp på hästen. Upp. Kom igen då. Nu ska vi inte använda de här. Man kan ju använda vilka man vill. Ja. Alltså, varför går ni inte gå med? Ska du gå så där sekt eller tänkte du... Så. Tryck på sadeln, okej. Okay. Nu har vi upp hästen. Hur snabbt du reser i det? Nu händer det! Wow! Star Stable. Vad vackert. Nu rider vi hästen snart. Där är Maja! Vänta. Har ni gått in på Ice Cream Jungle? Va? Alltså, ska den gå så här sekt? Du måste... Men... Nu kommer du springa in i stan. Nu springer jag. Oj! Alltså den fastnar i väggen. Men kolla, du måste göra så här. Då. What? Ja, men du måste prata med det finns så mycket att visa och prata om. Men du borde nog först gå och prata med Jenna. Och hon är där borta. Rid ett varv. Okej, vi ska rida lite. Vi ska rida runt där. Oh! Tävlingen startar. Vad är det för tävling? Springa runt här. Nu bara skynda sig lite, bara skynda. Du får springa. Men jag springer. Spring! Men den står still. Kom igen nu. Så måste du åka sidan. Spring. Bra. Bra där. Fin galopp. Nu går du undan. Här är det snabbaste. Kom igen nu. Bra jobbat. Strålande, bra jobbat med fyrkantsspåret. Du och Angel jobbade verkligen som ett team. Fortsätt med det. Nu ska jag rida fritt utanför murarna. Ooh. Vi gick upp i level. Wow. Men ska jag prata med henne igen? Nu ska jag rida fritt, kolla där. Men jag rör inget, jag bara rider iväg. Stopp där. Du har ingenting så tillåts att lämna området. Jag är fast. Stopp där. Stay. Jag gör inget, men jag rider iväg. Men lämna sig även då. Kul häst! Alltså vad ska jag göra? Den bara rider iväg. Men se. Den rider bara iväg. Om jag bara rör så bara springer den. Stopp, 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 stopp!
Alltså är det vi som är fel eller varför vi rider iväg? Det blir för att liksom rider av sig själv. Sluta stanna då. Jag vill stanna. Stanna. Tryck på hon. Woohoo. Vad härligt det kändes att bara springa så här. Wow. Woo. Nu är vi framme. Jag sprang vi runt hela banan då och stod där. Mm. Varför sa varför springer du dit bort? No. Nu ska du springa i flaggor, mellan två flaggor. Hur ser du klara det? Nu är tävlingen. Nu ska du springa mellan flaggor. Shit. Vad betyder allt? Ska du vara så där seg när det är tävling? Är det det du tänkte dig? Att du skulle förlora och skämmas? Kom igen. Kom igen. Du behöver inte. Du kan hålla in också. Ja, det nu gick det undan alltså. Du behöver bara hålla in, Ola. Du behöver inte klicka. Se vad som händer. Du sa att du ska hålla in, du behöver inte klicka sönder. Får klicka om jag vill. Du behöver inte klicka sönder eller själv. Men... Wow! Bra jobbat! Okej, okay, vi ska i en annan server som Ester har. Som jag är på. Så där, nu ska vi spela med Ester, för hon har ju någon server, jag vet inte vad det är, men... Ja, så vi kan spela med henne, typ. Hon har en brun häst i alla fall, så vi ser. Vad är det här då? Jag vet inte. Nu rider vi Öster iväg då. Öster är typ bakom oss tror jag, om hon följer efter oss. Oh, vad fint. Kan man inte gå in här då? Okej, ner där på berget då. Oj. Himla våldsam den. Ja, eller hur? Gud, vad händer? Jag är fast på en klippa. Rid ner då. Jag kommer inte ner. Kommer du inte ner? Man går sakta ner på berget då. Nej! Gud! Nej. Oj, gud. Du höll på att råka ut för ett farligt någonting. Skjuta själv blev röd och så bara... Oh, gud, vilken panik. Tror du? Men varför kan man inte gå ner för klippan då? Nu, alla vi tre är fast här på klippan. Det är bara liksom... Hoppa ner den, så är vi fast här på okay. Gå ner på ett säkert... Bara... Varför håller den på dag hela tiden? Jag blir rädd. Jag trodde inte sånt här kunde hända på det här spelet, men... Om jag ska komma ner så måste du ju... Nu. Här då. Här. Nej. Vad händer? Du ser värre ut än vad det är. Vi kommer ha ärnda tillbaka hovorna på nolltid. Din häst är svårt skadad. Du transporterar tillbaka till dalen. Vad betyder det, Ester? Det är det som händer. Händer det också, Ester? Men vi fastnade på berget så kommer vi inte ner. Ja. Kom du ner, Ester? Ja. Hur kommer ner då? Vår bara blir röd så blir den slungad. Man ska gå ner på det högsta stället. Vill ni kanske ha drace mot mig? Och ja, det kan vi göra. Det. Vi har ett race. Ja, jag kan bjuda in er i ett race. Ja, gör det. Kul. Är du beredd då? Gud, var ska jag då? Jag pilar med spring. Kom an, Ester. Ester leder jag. Jag ligger sist! Nu stannar jag. Nej. Skynda! Det är så stel. Alltså, det här är ett race. Jag står helt sist. Linnea. Förlåt. Vad hemskt. Du förlorar. Nej. Ester och de andra är typ start och dem. De måste ju snabbare. I'm trying. Oj, det är ganska kört. Gud, de är rätt. Jag kan ju säkert hoppa över de här innan. Så springer vi runt och bara. Alltså det är fusk. De kan hoppa, det kan inte vi. Jag vill inte hoppa. Jag vill inte hoppa. Har de hunnit varv? Det blir faktiskt inte sist, Ola. Eller har de sprungit? Gud, nu är det bara en minut kvar. Nu är vi snart. Men spring! Jag försöker springa. Gud, vad långt. Okej, vi förlorade. Vi förlorade jättemycket. Okej, nu kör vi här. Oj! Nu börjar det. Ha! Ja, det var lite försprång efter. Men Saga Skywind var ju duktig. Ja. Shit. Men, jag trodde det var Ester, men det var inte. Vad var det här då? Kan vi bry sig någon andra bryr dig? Nu måste vi hitta Ester. Men inte in i trädet! Nu kom Ester! Hon fick typ 10 sekunders försprång och hon fick en dag. Det är för att det går ju inte, ni har fel på våran, det är därför. Ja, ska du stå här resten av ditt liv och bara tja? I'm Veronica. Sitter fast i träd. Nu sitter du fast i hö. Men! Spring, Viola! Jag springer, men den är ju bra... Måste vända. Du kan inte hålla på att trycka framåt när den här bal i vägen. Nu. Nu kör vi. Nu är det 9 sekunder kvar, vi är inte i närheten. 9 sekunder, inte det en minut.
5. Kom igen nu. Okej, vi hann faktiskt i mål, så det är faktiskt positivt. Ja, okej, nu är det tredje gången. Nu ska vi vinna. Nu utmanar oss igen. Och vi accepterar. Skynda, spring! Och vi tar ledningen nästan. Efter det är bara så fett. Men vi är inte långt efter. Och så aktar du allt som det kan förköra på oss. Okej, vi ser det. Ja, alltså vi är inte så långt ifrån det där trädet. Kan man inte fuska likadant? De åker bara genom buskarna och tror att de är något. Okej, efter det är något. Bra på det här. Sagan också jätteduktig. Ja, han är bara jätteduktig. Ska inte säga något. Alltså nu var vi faktiskt nära på riktigt. Nu var det faktiskt duktigt. Åh, det är det jag. Okej, men nu ser vi i alla fall. Ja, det här var bättre. Men jag fattar inte om de kan rita så himla snabbt och så är det något fel. Nej. Att vi är så här seghäst eller så. Ja men nu, det här var OK alltså. Det här var faktiskt fortsatt lopp. Ja, det var det. Okej, men det får väl räcka kanske. Ja, men Okej. Nu har vi spelat lite Star Stable. Det var faktiskt kul. Det var kul spel. Mm. Så ni får väl skriva om ni vill typ ha fler sådana videos och skriva till vad vi ska göra då. Ja, för vi vet ju liksom inte vad man gör. Nej, riktigt. Vi bara rider runt lite, tävlar lite och så. Ja, men tack så mycket för att du kollade. Tumma gärna upp och prenumerera. Och så ses vi i nästa video. Hej då!